LA Rush, en sån andra. Svensk duo som har varit på den internationella dansscenen sedan 2008. Berätta lite om ert samarbete. Hur började det? Jag sökte sångerska för jag kände att jag ville arbeta med någon annan förutom mig själv, så att säga. Jag vill inte göra allt jobb själv, kände jag. När man är ute och reser så kände jag också att det kan vara kul att ha någon kollega med sig. Så att jag började söka efter sångerskor på MySpace när det fanns. Och den första som dyker upp, det är Sandra Sida. Och jag tog kontakt med henne. Och ja, då kan jag berätta mer om det. Ja, du hade väl hört talas om ett tidigare, var väl därför du noterade namnet kanske där, men jag har jobbat med musik sedan 16-17 års ålder, så att jag hade spelat in lite grejer och det var väl några av de grejerna du hade hört där. Mm, precis. Ja, det är klart, det gjorde ju att jag kände att jag ville ta kontakt med henne ännu mer, för att jag kände att jag visste vad hon hade gjort innan och sådär och tyckte att hon var väldigt duktig och så. Just då så trodde jag dock inte att hon hade tid, för hon hade väl mycket annat. Du frågade om du ville göra, om jag ville ha en remix gjort på någon av de tidigare låtarna jag hade gjort. Men jag tycker alltid att det är roligt att skapa i nuet. Så jag föreslog att vi skulle göra någonting alldeles nytt tillsammans istället med våra egna flavors. Precis. Och insåg väl ganska snabbt att vårt samarbete funkar väldigt bra på grund av att vi kompletterar varandra så bra i studion. Där jag då tar kanske en större del av textskrivandet och sångdelen. Precis. Och LA Rush fixar produktioner som glänser. Ja. Hur är det med låtarna? Skriver ni allt material själva? Ja, förutom covermaterial som vi gör egna versioner på då, såklart. Mm. Med vår egna touch. LA Rush and Sen and the Style. Precis, men text och musik annars gör vi allting själva. Mm. Ja, stämmer. Ni spelar även in musikvideos. Berätta lite om det, är det egna idéer? Jag gick utbildning, sån här filmutbildning när jag var lite yngre. Och jag gjorde även lite kortfilmer när jag var tonåring och sådär. Och det började väl med det, och under de här åren så har jag på något sätt hittat eller kommit på massa idéer under årens lopp. Och nu så kände vi det att nu hade vi ett koncept, vi hade en idé och kände vi det att nej, men vi skaffar utrustningen och så kör vi på. Och så hon kan ju sminka och göra mycket sådana grejer och jag kan filma och göra mycket sånt, så då hjälps vi åt helt enkelt. Sen såklart att vi tar del av vissa andra människor också som hjälper till ibland och så. Men annars så gör vi det mesta själva. Till stor del gör vi allt själva, ja. Och skriver även då manuserna för musikvideorna och sådär. Den första musikvideon du gjorde, Take Your Time. Mm. Berätta lite, vart spelar du stängd? Vill du ta det? Vi filmade den största delen av det på Rådos. Gjorde vi. Det var precis innan högsäsong. Det var tur för att det fanns inte några solstolar på stranden och det var väldigt lägligt. Lite slumpen, men samtidigt förmodligen meningen med det hela. Ja, vi kände väl lite så att vi hade jobbat väldigt hårt, väldigt intensivt under ett par år. Och vi kände väl att vi hade i princip inte haft någon ledighet alls under den här tiden. Knappt någon semester alls. Så sa vi att vi kanske skulle åka iväg och ta en lite minisemester. Och då så sa vi det att vad sjutton vi vid det tillfället så hade vi inte någon egen kamera, så då så hade jag en av mina vänner som jag tänkte att men vi lånar kameran av honom, så vi åkte ner och så sa vi det att då hittade vi något snyggt ställe som funkar till alla dessa idéer som vi har då, så varför inte. Så och när vi kom ner så hittade vi ett jättebra ställe, så självfallet. Ja, så körde vi på bara. Så det blev... finns många vackra ställen på Rådhus. Yeah.
L.A. Rush. Hur kommer det sig att du började spela elektronisk dansmusik? Bra fråga. När jag var liten, väldigt liten vet jag, så jag minns inte detta själv, men jag vet att min mamma har berättat att jag redan som femåring arrangerade någon typ av disco redan. Väldigt liten var jag. Och jag på något sätt så jag har alltid tyckt om det här med det här kicken som är i basrumman, som man känner som en puls och hela tiden. Jag har alltid tyckt om det på något sätt. Så det föll sig ganska naturligt på något sätt att när dansmusiken kom i början av 90-talet på något sätt, så kände jag att ja, det här vill jag också göra på något sätt. Det, ja. Ja. Du Sandra, du har ju varit borta i USA och rest mycket och... Ja, jag har bott där i 9 år. Ja. Så det stämmer väl. Jobbade många år där med sången professionellt och väldigt tacksam idag för att ha den erfarenheten i botten av att ha stått på scen mycket och så. Visserligen kanske då inom andra fanger än den jag och eller jag kör tillsammans nu då. Men jag har alltid haft mitt hjärta i och drömt om att få göra mera dansmusik. Även om det var mer åt pop-genren som jag gjorde innan våra vägar korsades då. Så för, i och med att jag släppte album tidigare med sådan musik. Men det är dansmusiken känner jag som gäller för mig. Jag hade det som dröm och det var därför jag blev så glad när Elirash tog kontakt med mig. För att jag var ute och letade efter just den typen av producenter. Och kan väl inte säga att jag hade hittat någon sen jag kom tillbaka till Sverige 2003 där. Som jag tyckte var riktigt vass på det. Så att det var lite självklart. Jag blev lite, själv blev jag förvånad att han ville jobba med mig nästan. Förutom er egen musik så har ni ju bland annat gjort remixer och samarbetat med många andra. Nämn några av det. Jag gjorde remix till Agnes 2008-2009. Hon som vann Idol 2005. Det var en stor grej kände jag. Jag har ju även gjort, min senaste remix var ju till Funkstar Deluxe. Taylor Dane har jag gjort en remix till, hon som var så otroligt stor på framförallt 80- och 90-talet. Hon är ju fortfarande stor i USA, men andra delar av världen är hon väl inte lika stor som hon var då i alla fall. Men det har blivit ett, ja, det är ett gäng till som jag har gjort för, men det har blivit ett gäng under årens lopp. Mm. Jag har gjort lite samarbete med bland annat Basic Element. Mm. Och även jobbat med lite olika producenter i Sverige och gjort lite inspelningar för Absolut-skivorna som har släppt i butikerna och sådär. Med remakes då, som är covers av redan kända låtar som gjordes om till dans. Ja. Den Grammys. Ja just det, jag gjorde en låt Lamar Stulalyn som faktiskt blev Grammys nominerad i Kanada för Best Dance 2003. Det blev även uppluckad av Robbins Entertainment i New York och släpptes på en mängd olika samlingsalbum i USA och i Kanada. Mm, mm. Vad var det som fick er att inspireras av att tolka Bee Gees stora hit? Ja, det var lite samma grej där egentligen som nästan föregående fråga. Att, ja, sen jag var liten så har jag varit med även min mamma där. Hon spelade väldigt mycket. Hon älskade Bee Gees och det gör hon fortfarande, vet jag. Så jag växte upp mycket med den musiken, diskomusiken och sådär. Och så på något sätt när dansmusiken kom in, elektronisk musik och house och det här blev, jag fick höra talas om det, så kändes det som att det var inte så långt ifrån diskon. Housen på något sätt är ju lite fortsättning på diskon som alla vet. Så för mig var det inte så konstigt, det var ju ganska självklart val och jag har alltid velat göra en remix. Eller göra en egen tolkning kan man säga, en egen cover just på den låten, för jag tycker den är väldigt bra. Men jag tyckte väl att den behövdes fräschas upp lite. Så att... så var det för min del i alla fall. Mm. Gammalt bra koncept här. Ja. Take the old, make it new. We'll be right back.
gemensamma drivkraft med att varje dag gå upp och känna att nu ska vi skapa musik? För min del är det ju att glädja människor. Alltså, jag känner ju att alltså, vi har ju olika språk i världen, men på något sätt så är musiken, den går över gränserna på något sätt. Det är klisché, jag vet. Det är många som säger det. Och det är ju sant, tycker jag. Spelar ingen roll vilket land du än kommer ifrån. Du kanske inte ens förstår språket, men musiken, toner och sånt, det kan du ändå relatera till på något sätt. Så att det är väl det framförallt. Att jag vill kunna glädja människor via musiken. Och sen är vi ju, alltså, om man får lov att säga det själv, men vi är ju två eldsjälar på det planet att vi alltid har vetat vad det är vi vill göra i livet. Ja. För mig har ju sången drivit mig ända sedan jag kunde prata och jag har sjungit. Eller sjungit. Ja. Och Lenny har väl klinkat på saker och ting så fort han kom åt något. Så att det har väl funnits i oss alltid, så vi vet ju att inte vi ska sluta att ja, det är en så stor jobba del mot det. Ja, det är att vi har samma vision helt enkelt. Ja. Det vi pratat om, så som vi ser på framtiden, så inser vi att vi har väldigt lika mål när det kommer till musiken. Så att det faller sig rätt. Mm. Ja. Att folk gillar er musik, hur är den upplevelsen? Att veta om det. Fantastisk. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Alltså, en av de mest otroliga upplevelserna som finns, det är ju att stå på en scen och se folket framför en sjunga ord som man själv vet kommer ifrån ens egna sinne liksom. Ja, lite att de kan låtarna på något sätt. Ja, det är en väldigt speciell känsla. Det går inte riktigt beskriva. Ja. Ni reser ju en del och liksom får inspiration världen över och så. Är det bara att ni går in i så kallat music mode när ni sitter i studion, eller hämtar ni inspiration från vart ni än är? Hittills har det väl blivit att vi har fokuserat mest på musiken på hemmaplan. Däremot filmningen och den delen har vi ju varit mer öppna till att försöka passa på och finna fint filmmaterial just på vackra exotiska platser när vi har rest och sådär. Det är ju bara a smart thing to do. Practical. Så på något sätt så vi försöker väl hela tiden, jag vet inte, det blir lite så, tror jag, att var man än är någonstans så är det som att man ser, ja, men här skulle det vara häftigt kanske, eller här skulle det bli snyggt att filma någonting, eller ja, det känns som att mycket runt omkring, jag blir väldigt inspirerad av min omgivning. Sen brinner ju vi för detta, vi kan ju inte, alltså, för många människor kanske gärna planerar mycket, men vi är lite spontana av oss och kan inte riktigt sitta still, utan springer gärna och kollar efter ställen som skulle vara fina att filma på och sådär, istället för att gå ner till stranden och ta en promenad kanske, för att just att brinner man för ett mål och en dröm och man tycker det är roligt och så blir det ju en hobby samtidigt som det blir en karriär. Ja, precis. En låt ni har gjort, Where Have You Been? Berätta lite, hur kommer det sig att titeln blev just så? Den kom, alltså man kan ju skriva låtar på olika sätt, men just den låten så kändes det väl som att när jag hörde Lenny spela upp bakgrunden så kom orden till mig. Ja, jag hade en bakgrundsidé, en musik, en bakgrundsidé som jag spelade upp på. Ja, på den vägen ner det helt enkelt. Have You Been alltså. Släpptes i början av 2014. Sen har det gått ungefär ett år tills i början av 2015 när ni släppte You Are The One. Berätta om det året i studion. Vi kände väl lite så att när vi släppte den Where Have You Been,
så kände vi, ja, vi på något sätt så vi var tvungna att försöka att nå ut till fler människor, för att det är det som är problemet, att göra musik och så. Eftersom vi dessutom har eget skivbolag och så, så sköter vi hela den biten själva. Men vi kände någonstans att få ut musiken till en större mängd människor, det var det som var det... Tomaten. Nej, men det var det som var problem, eller svårt, det var det som var det, vi kände var svåra på något sätt. Och då kände vi det att vi pratade redan att vi skulle släppa You Are The One som mycket tidigare, redan under sommaren 2014. Men så bestämde vi oss att vi skulle skjuta på det och försöka hitta mer samarbetspartners som kunde hjälpa oss att få ut de tidigare låtarna vi hade släppt och hela den biten. Och det är väl egentligen framförallt det vi har jobbat mycket med. Och sen har vi givetvis jobbat vidare med kommande singlar och kommande, vi har även spelat in, börjat spela in lite på en kommande musikvideo som utspelar sig dessutom under flera års tid och sånt där, så att det tar lite tid att spela in den då. Nej, men att vi jobbar mycket med även material som, alltså vi ligger väldigt mycket i förkant hela tiden med material, så att vi har mycket, mycket mer material klart och bearbetat än vad som, än vad man kan tro kanske. Mm. För att vi känner att branschen i sig är så tuff, och när det kan slå till stort så kan det vara så att tid är knapp när det kommer till att sitta i studion och skapa den biten. Och kunna satsa på marknadsföringsdelen fulländat och ha mycket förberett. Så att även om inte det syns utåt, så finns det helt enkelt much more to come. Den låten You Are The One, hur gick tankarna när den skrevs? Och vart skrevs den? Vad var det för miljö som inspirerade den? Ja, alltså vi var faktiskt utomlands och hade planer, hade planer på att filma musikvideon, och när vi dyker upp på vår plats så inser jag att jag inte har med mig idén till texten på låten. Det var väl att du kom ihåg vissa bitar då? Ja, jag kom ihåg vissa bitar och jag tyckte jag var så nöjd med det jag kommit på, men hade inte med mig det rätta pappret. Nej. Vi skulle göra klart det sista liksom på plats, vilket gör att jag plötsligt får ta och stryka allt. Jag har kommit på att bara skriva om hela låten igen. Så en morgon när jag sitter ute på altanen så jobbar jag på låten och kan överraska han här då med den glada nyheten att vi har en helt ny text i den här låten, så nu kör vi och filmar. Så det blev väldigt spontant. Men jag måste säga att jag är väldigt nöjd med resultatet, så att ja, det finns en mening med allt. Ja, det finns ju även en akustisk version på den här. Berätta lite, hur kom den tanken upp på just den låten? Ja, det var väl båda idé egentligen till viss del. Skulle jag vilja säga. Det är kul att visa lite också, alltså sticka av lite grann från dansgenren i sig, som är mycket ljud och en konstant matta av influenser. Så kan det vara häftigt att ha något avskalat och man ger fansen lite idé om hur det låter. Vi ville, ja, och sen ville vi ju visa lite att vi, jag kan spela lite gitarr och även sjunga lite. Även om inte jag gör det kanske så mycket i våra andra låtar. Visserligen spelar jag gitarr i våra låtar, men sjunger jag ju inte. Men vill visa lite mer bredd helt enkelt vad man kan göra faktiskt. Och då att du kan visa att du faktiskt kan sjunga live, precis, utan autotune eller något sånt där kanske. Det är inget fel med det, men... Jag kan sjunga på riktigt. Nej, lite så. Så det var väl en liten... Sen så är det faktiskt så att det finns ju inte, det kanske inte är jättevanligt, men just i EDM-världen, men det finns ju faktiskt många popartister som gör akustiska versioner på sina låtar också. Och vi kände väl att vi ville göra, i alla fall vid ett tillfälle så kände vi att det var fint. Kul grej. Vad har ni för planer här nu i sommaren 2015? Närmsta planen är att vi ska släppa en ny singel här inom kort. Och efter det så är tanken som det ser ut nu så ska vi ut och spela lite här i sommar. Blir väl förmodligen både i Sverige och till viss del i Europa.
Sen håller vi på och planerar och ska spela in ett par musikvideos för två kommande singlar som vi ska släppa här i sommar. Komplettera kan man säga. Ja, komplettera till viss del, ja, precis. Det är alltid något att göra. Det är framförallt när vi har eget skivbolag och vi ska i princip göra allt från start till mål på något sätt, så blir det väldigt mycket att tänka på. Så det tar sin lilla tid allting. Ja, ni får lycka till med detta. Tack så mycket. Tack, så mycket. Ja, tack för att ni var med i Frogs on Air. Kul.